Så, Nisses lön då ökar från 20 500 till 21 300, Med hur många procent ökade hans lön? Och Då vill jag först ta reda på ökningen. då, så Jag tar 20, 21 300 minus 20 500. Det gör ju att den här förändringen den är 800 kronor. Och sen så har jag förändring. genom ursprung. Och Förändringen är 800 och ursprunget det är ju den här lönen han hade från början. Så det är 20 500. 800 delat med 20 500 Det är ungefär då 0,039. Som är lika med 3,9 Så svar då. Lönen ökade med 3,9